mina damer och herrar, välkommen till Malmö flygplats där vi har landat 15 minuter före vår ordinarie tidtabell. Och tills dess kapten släckt skylten med säkerhetsbältet. Vi sitta kvar fastspända och hålla stolstryck ombord uppfällda. Låta handbagaget vara kvar på sin plats och låta mobiltelefonen vara helt avstängd. Så vill vi också vara lite försiktiga när ni öppnar bagagehyllan så att inget bagage faller ut. Rökning det tillåts först när man har kommit till ett rökområde. Och som ett led i ett miljöarbete så återvinner vi era lästa dagstidningar. Om ni inte önskar behålla tidningen så vill vi ändå ta den med till en anvisad plats på vägen mot terminalen. Och vi tackar så mycket för er medhjälp i detta. Kapten Jan Stendal med överutsättning hoppas ni haft en trivsam flygresa med dessa Stockholm Arlanda. Vi tackar för denna gång och vi önskar er varmt välkomna åter. Ladies and gentlemen, welcome to Malmö Airport, where we have landed 15 minutes ahead of schedule. And until the captain turns off the seatbelt sign, please remain seated with your seatbelts fastened and keep seat bags and tables upright. Leave cabin bags in place and leave mobile phones switched off. And we ask you to open overhead compartments carefully to prevent baggage from falling out. Smoking is allowed when you have reached a designated area for smoking. The captain and his crew have enjoyed the Scandinavian Airlines and Starlines flight. Thank you and we hope to see you again soon. Heavy crew, descend to please check out the report.